Ja, hej hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen och idag ska vi testa något helt nytt. Idag ska vi göra en video med hjälp av AI. Allt i den här videon förutom min röst, ja det är på något sätt gjort av AI. Det är både grafiken, tumnageln, musiken, allt det AI gjort och även texten jag ska läsa upp. Så idag, då kommer det handla om bajs. Tycker du om den här idén? Ja, glöm inte tumma upp klippet, precis som den här roboten gör. Jag skrev en liten förfrågan till chat GPR, GPU, GPDen. Och frågade, kan du skriva ett manus till YouTube, en YouTube-video om mänsklig avföring? Sagt och gjort, here we go! Hej och välkomna till den här YouTube-videon där vi idag ska prata om mänsklig avföring. Ett ämne som kanske inte är mest glamorösa, men icke desto mer viktigt att diskutera. Mänsklig avföring är en naturlig del av kroppens avfallshanteringssystem. Vi alla gör det, oavsett om vi vill erkänna det eller inte. Men vad är egentligen avföring och varför är det viktigt att prata om det? Avföring är en kombination av mat, vätska och avfall som passerar genom kroppens matsmältningskanal. Det innehåller också bakterier och andra mikroorganismer och hjälper till att bryta ner maten och hålla vårt matsmältningssystem i balans. Men avföring är inte bara avfall. Det kan faktiskt säga mycket om vår hälsa. Färgen, konsistensen och lukt kan alla ge värdefull information om hur vår kropp fungerar. Till exempel kan avföring som är mörk eller blodig indikera ett problem med matsmältningssystemet. Det är också viktigt att prata om hur vi hanterar vår avföring. I många delar av världen finns det fortfarande bristande sanitära förhållanden, vilket kan leda till sjukdom och infektioner. Det är därför viktigt att ha tillgång till toaletter och hand om och att ta hand om avföringen på ett säkert sätt. Men hur ska vi göra med vår avföring? En vanlig metod är att använda en toalett och spola ner det i avloppet, där det sedan behandlas på en reningsanläggning. Men det finns också andra alternativ, som kompostering av avföring för att skapa gödsel eller användning av latriner för att minska vattenförbrukningen. Sammanfattningsvis är mänsklig avföring en naturlig del av vår kropp. Men det kan också säga mycket om vår hälsa och hur vi hanterar vår avfallshantering. Genom att prata öppet om ämnet och fokusera på sanitära förhållanden kan vi bidra till att förbättra hälsan och livskvaliteten. Genom att prata öppet om ämnet och fokusera på sanitära förhållanden kan vi bidra till att förbättra hälsan och livskvaliteten för människor över hela världen. Tack för att du tittade på den här videon. Ja, nu har jag redigerat klart den här videon. Det kanske inte blev som jag hade tänkt. Och det finns mycket bättre sajter än de jag använde som gör mycket snyggare saker. Jag tänkte bara visa lite från gårdagens stream som blev inspiration till den här videon. Där jag ska generera lite älgar när jag spelar The Hunter, Call of the Wild. Kolla vad fina älgar. Det ser ut som en jävla hund. Men ändå, alltså bakgrunden och sådär är ju hur snyggt som helst. Vi kör samma fast i en annan stil. 3D Game V2 ska vi se. Den får inte riktigt till hornen. Men att det går så snabbt också, det är helt sinnessjukt. Hopp. Call of the Wild där också, ska vi se. Ja, det tar sig. Det där var en tjock jävel. Vad kostar det här då? 500 spänn.
absolut största. 500 spänn. Det här är ju bra konst. CGI då. Anime. Anime älg. Here we go. Det var inte mycket. Gör om. Det är exakt samma. Nu ska vi se. A big moose that is albino in a forest. Hallå Hjalmar, välkommen. Det där blev ju bra. Den där blev väl fin. Kolla, det tar sig. Det ser lite konstigt ut på vissa ställen, men... Modern comic. Kolla, nu blir en albino också. Det ser lite ut som... Vad heter de? Han som gjorde trollen. Bauer. Just nu genererar jag lite bilder. A man in a suit with a moose head and large antlers holding a wizard staff. Frågan om man får huvudet på sig eller om man håller huvudet. Kolla vad fint! Vilken fin kille ändå. Sen, hornen går ju lite åt helvete så. Samma. CGI-karaktär då. Staven var lite questionable. Och den här var ju lite... holding a... chainsaw. Ut som göra ren. Vi tar Modern Comic igen nu då. Här snackar vi. Det var lite mäckigt där. Ska ta ett foto också för att se. Dark Fantasy måste vi testa. Exakt Hjalmar. Jag vet inte riktigt vad det där är, men det var en jävla stor moosehead om inte annat. Som faktiskt var snygg. Den där var cool. Den gillar jag. Ta bort large antlers då. And holding a chainsaw. Jag tror den får för sig att den ska hålla i antlers. Jag vet inte om det var så snygg motorsåg, men väldigt fin älg. Vad kan hålla? Holding a rifle. Där kan man göra en avatar. Kolla killen alltså. Jag vet inte riktigt om man håller i ett gevär där om jag ska vara ärlig. En sista. Vi tar horror. Riktigt om det där var ett mos. Mos inna suit då. Det ser ut som så här 1800-tals historia.
En sista. Jag tycker det här är så jävla coolt. Nu talar vi. Det tar sig. Att det går så snabbt, det är ju riktigt jävla läskigt alltså. Det var lite udda. Det var en väldigt udda älg. Jag vet inte riktigt vart holding a rifle på den här. Moose on two legs in a suit då. Typ samma. Fast han har 1, 2, 3, 4, 5 ben. Vissa är lite bättre än andra så att säga. Ja, vissa var skitbra, andra var mindre bra. Oh well. Det tyckte jag var roligt.